Hej, hej! Jag tänkte göra en video angående säkerhet när man reser. Och det är inte bara i Afrika utan generellt faktiskt när man reser, vart man än befinner sig i världen. Och det är angående en video jag la upp häromdagen, speciellt när jag berättade att några busskompisar hade blivit knivrånade. Så jag ville bara göra en extra video för er. Och också det är många som har frågat mig om vad man bör tänka på och så. Så tänkte jag göra en liten sammanfattningsvideo helt enkelt. Det har hänt väldigt få gånger under Rosa bussarnas historia på 45 år att det ens har skett rån. Och som jag sa i min video så beror det bara på att man har men oflyt i plats och tid. Det kan hända vem som helst, när som helst. Håll koll på vart du åker. Läs på nätet, på bloggar, olika reseguider. Reseböcker. Liksom sök upp information. Kolla med din arrangör om du bokar med en sådan, till exempel med Rosa bussarna eller någon annan researrangör. Bara för att få mer kött på benen redan innan du åker, för att veta lite vad som gäller. Om ni är osäkra på platsen ni flyger till eller reser till, så skulle jag undvika liksom onödiga orosmoln genom att faktiskt boka en taxi. Be boendet ni ska stanna vid att fixa det, eller om ni kan fixa det själva. Med det sagt så vill jag säga att lägg en extra budget på sketchy ställen. När jag och Fille mellanlandade i Dubai så bokade vi det billigaste boendet. Och jag kommer aldrig göra om det var fruktansvärt. Jag var skiträdd, sov inte en blund för jag tänkte nu kommer någon göra inbrott i det här konstiga hotellet, i vårt rum. Så när ni känner sig okej, den här platsen har jag hört lite så här sketchy grejer om. Lägg en extra budget då på att resa, alltså taxi, boende, och undvik onödiga situationer. Fråga er själva innan ni går hemifrån, hur ser jag ut idag? Ser jag ut som att jag har asmycket cash? Eller ser jag lite casual ut, jag har lite flip-flop på mig, ett par shorts, en vanlig t-shirt? Tänk lite på hur ni klär er när ni går hemifrån. Spring inte runt med så här klockor, armband, smycken, ringar. Se lite så här, alltså försök smälta in lite och ha inte på er mer än nödvändigt. Ha inte en stor ryggsäck till exempel. Men försök ha kanske då en magväska under tröjan som ni kan ha det nödvändigaste i, så att ni inte bär runt på massa saker. Och där ska ni också tänka på vad ni har med er. Bär inte med er saker av värde. Och det tycker jag generellt för många städer man aldrig har varit i. Tills man vet läget och har hunnit så här höra sig för. Ha bara med er pengar för dagen. När ni läser på lite om stället ni ska till, kolla då lite vad som gäller generellt. Till exempel att respektera klädseln. Vi hade inte läst på jättemycket om Tanzania innan, vilket gjorde att vi reste in där med shorts och linnen. Och det är till stor del muslims där, så att vi respekterade inte deras klädkoder genom att gå runt så på stan. Så att det är någonting som man faktiskt kan förbereda sig på genom att googla upp ställena man ska till. En annan sak som jag tror att jag har tjatat hål i huvudet på er om, hoppas jag, det är att undvika att gå själv på kvällstid. Så fort det blir mörkt, se till att ha med någon eller boka en taxi dit ni ska. Också tips, åk inte kvällstid. Jag har gjort det. Det är jätteobehagligt. Jag gjorde det en gång när jag landade på Bali. Då landade jag själv mitt på midnatt typ och hade all min packning med mig och bara, hur ska jag ta mig? Hjälp. Jag kände mig jätteosäker och var jätterädd och totalblek och bara trött. Så jag brukar alltid kolla mina flyg när de landar. Ha en bra reseförsäkring. Jag har både en hemförsäkring, en reseförsäkring via mitt försäkringsbolag och tilläggsförsäkring. Jag tror att jag betalar cirka 300 kronor i månaden för min försäkring. Det är en del pengar, men jag kommer ta bort tilläggsförsäkringen när jag slutar flacka runt så mycket. Men det är mest för att jag inte har varit på de här platserna förut och det känns värt. För att om man blir av med någonting eller om man blir sjuk så är man verkligen full covered. Så kolla med era försäkringsbolag vilka möjligheter ni har. En av mina bästa tips är att prata med folk på plats. Var inte rädda med att ta kontakt med locals, boendet ni bor på, andra resenärer. När jag reser själv så är det här A och O för mig. När jag landar någonstans så tar det oftast 2-3 dagar tills jag fått en övergripande känsla och koll på stället jag är på. Jag brukar prata med folk så här, okej, vad bör jag tänka på? Vart ska jag inte åka någonstans? Vad kan det vara lite så här sketchy? Jag och några tjejer var på en fest häromdagen och det blev ganska sent. Och då så hade vi lite så här accidenter med tafsning.
Och det var lite oskönt och synd. Men det kan ju ske på många platser på grund av alkoholintag. Och det är jättesynd att sånt ska behöva hända. Till exempel på festivaler som jag varit på med Energy. På Bråvalle speciellt har det varit väldigt mycket sånt senare på kvällen. Men det som hände då var att vi började prata med locals, alltså tjejerna på festen. Och bara, shit, det här och det här har hänt. Och de blev skitlacka. Och började så här stå runt oss och försvara oss. Och så fort det kom fram en kille så puttade de bort killarna. Och det, alltså, prata med folk på plats. Och oftast är alla astrevliga. Och man träffar ju också nya vänner. Det är ju win-win liksom. Lite bra prylar för att så här höja säkerheten. Det är egentligen ett, ha inte så mycket onödiga prylar med dig om du inte måste. Ni kan ha med en bra kamera, men så här, försök lämna mycket saker av värde hemma. Alltså undvik att ta med smycken. Till exempel i många länder som jag har varit i Afrika nu, så känner jag så här, där man behöver inte gå runt med dyra smycken. Nicky tog av sig alla sina guldörhängen och vissa smycken bara för att det är så onödigt att visa att man ens har det. Men hänglås brukar jag alltid ha med mig, speciellt när jag reser själv. För då brukar jag låsa in mina grejer på hostelet. De har ofta såna här små skåp som man behöver hänglås till. Sedan också magväska, och det finns ju många såna här smarta att köpa i online. Eller jag vet faktiskt inte vilka butiker man kan köpa dem i, alltså fysiska. Men kolla online, och det är såna som du sätter runt magen. Så att de inte syns under tröjan. Men sen mer prylväg så tycker inte jag att man behöver tänka så mycket mer än så här sunt förnuft. Om någon säger till er så här, ja, det här området är inte bra, man bör inte åka dit om man inte är därifrån. Ja, åk inte dit då. Man behöver faktiskt inte riskera ödet. Och jag har som sagt, peppar peppar, tagit det här, aldrig varit med om någonting. Jag har rest själv till sjukt sketchy platser där folk bara, åk inte dit, och kommer hända dig någonting. Jag bara, jag ska åka dit. Nu sa jag precis innan att ni inte ska göra det. Men jag bara menar, det har aldrig hänt mig någonting. För att jag har liksom, jag försöker bara säga street smart ut och bara tänka så, okej, hålla mig cool liksom. Så kommentera den här videon med egna tips. Hoppas att det här hjälper er lite. Och också om ni funderar på att boka en resa och känner er osäker för att ni inte känner er trygga eller är rädda för någonting, var inte det. Det kommer fler vloggar om Afrika och också lite så här sammanfattningsvideos i slutet. Men nu ska jag gå och äta nachochips och jobba lite, tänkte jag. Hejdå! Tack för att ni tittade på den här videon. Mwah!